Hör ni, TikTok-nudlarna som tränade för ett tag sedan var goda. De här är snäppet bättre. Det kommer genuint förändra ditt liv. Så goda är de. Och vi hoppar rakt ner i receptet såklart. Så det vi ska ta och göra först är att koka upp lite vatten, va, på hög värme. Vi kommer att salta det lilla vattnet också klart, med riktigt med salt. Och sen tänker jag att vi ska vara helt äkta med varandra och bara visa upp vad jag har hemma och vad jag använder mig av. Det är dessa här nu. De här är lazy noodles, kinesiska varianter, vete nudlar. De kallas också knife cut noodles. De här är otroligt mycket vackra som ni ser. Fint att köpa asiatiska livsmedelsbutiker. Eller så kan du göra själv egna liksom. Men om du ser här nu så är de lite smått vågiga av sig. Det här kommer göra så att såsen sätter sig fint på. Och ni bara ser hur härliga de är. Fenomenalt bra. Så vi tar upp några sådana här. Nu så här, italienska nudlar skiljer sig väldigt mycket från asiatiska nudlar. Dels på grund av det liksom koktiden man kokar den på och konsistensen man är ute efter. Det vill säga al dente, den lilla tuggmotståndet. Det är oftast all pastas liksom ändamål, slutpunkt, där man vill hamna. Medan asiatiska nudlar kan variera otroligt mycket i både textur och konsistens och liksom fjädrighet. Så här, ramen nudlar till exempel, de vill man ska ha lite fjäderhet i sig. Medan risnudlar kanske lite mer mjukhet eller lite kanske spänstighet. Medan ja, men vetenudlar ska vara tydligt spänstiga, så här, känna tuggmotstånd i. Så det kan variera otroligt mycket, samt att det kanske inte bara är gjort på durumvete som ofta så italienska nudlar är, utan det kan variera från rismjöl till mungbönsnudlar till sötpotatis, vetemjöl, ja, det varierar som ni förstår. Så vi tar bara en näve sån här och bara dunkar ner det i det här lilla vattnet, va. Sådär, och nu ska detta bara få koka lite grann, va. Och nu ska vi rikta blicken åt såsen. Nu, traditionellt så gjorde de så här TikTok-nudlarna på, vad var det liksom, man blandar smör, lite chili flakes, lite socker och soja. Det här kommer vara ganska snarlikt, fast det kommer vara ingredienser som tar det igen lite högre. Det här är på riktigt en av, det här är livets nudlar, damer och herrar. Det finns för övrigt också i den här lilla rackaren, men jag ska vara lite så här oskyldig PR nu. Filippions asiatiska favoriter, boom! Livets nudlar, damer och herrar. Receptet hittar du i beskrivningen såklart också. Och länkar till boken också där. Men, väldigt enkelt att göra. Den består av lite socker som vi ska ha här. Sötma, det handlar om att hitta harmoni liksom. Så lite socker får jag köra fast ner här nu. Rup. Och sen kommer vi gå in med lite sojasås. Och nu kommer jag som sagt visa upp vad jag har och vilka märken jag använder för maximal smak. Jag är inte sponsrad av någon av produkterna, men den här japanska sojan tycker jag är en av de goda. Liten skvätt sån här, mått och mängder kommer du hitta i beskrivningen här nere sen. Men jag tycker och har gjort det så pass många gånger så jag känner att jag vill gå på känsla. Och sen även sesamolja. Nu sesamoljan här tycker jag är extremt god. Det här är ju Lekum Key sesamolja. Lite mer nötig smak och mycket tydligare arom. Och en otroligt fin, nästan lite citruston till sig på något sätt. Väldigt smarrig i alla fall. Jag rekommenderar den här starkt också att köpa. Det mesta här finns att köpa i asiatiska livsmedelsbutiker. Så den köpas i. Sesamfrön också, gärna rostade. Funkar med vilken färg som helst, vare sig det är svarta eller vita eller chilirostade eller wasabirostade eller vad man kallar det för. Den kör fast i. Vill man här nu, jag kommer inte ha det, så kan man även köra lite syra i form av antingen risvinäger eller den här Shinkansen, eller jag heter den Shinkansen. Shinkan-vinäger. Jag har alltid kallat den Shinkansen, jag vet inte varför. Men den är i alla fall väldigt smarrig, rund och väldigt söt karamellig. Skulle jag beskriva den som. Vi kommer dessutom gå in med min lilla hemliga ingrediens som jag gör, som jag tycker är godast. Det är den här, Lao Gamma, damer och herrar. Alltså en chiliolja som finns att köpa i asiatiska livsmedelsbutiker. Väldigt mycket MSG i den vill jag tillägga. Men som förhöjer smaken och tar den till en helt annan dimension liksom. Otroligt aromatisk av sig den här. Och det viktiga nu, det finns olika varianter. Ni ska ha den som heter Crispy Chili Oil. Rakt av bara. Inte så här chicken in chili oil eller peanuts in oil eller bönor eller tofu, utan crispy chili oil bara. Ni ser här nu också, man ska ha mycket av det här gojset liksom. Det här är rostade sojabönor och det är lite lök och det är lite sesam och tänkte säga med chili och ja. Den här är dunder i alla fall. Och sen ska vi även ta och passa på att hacka ner lite salladslök, för nu behöver vi bara lite grann. Vi hackar bara lite så. Och så tjoffas det här också. Ser ni allt man gör att man tar och rör ihop detta här, va? Och svårare så är inte. Här har vi nu sen en otroligt smarrig och smakrik aromatisk sås. Och detta är också en bas.
skulle jag säga. Du kan ju leka till detta hur du vill och ha det du tycker är gott att ha hemma. Hoisin, ostonsås eller liksom sriracha om du känner för det. Eller liksom andra smaksättare som också är trevliga att leka med liksom i köket. Nu ser den ganska så tjock och härlig. Och sen lika så, jag kommer i slutet här nu bara tjoffa i lite spenat som bara får liksom värma på tillsammans med nudlarna. Som kommer ge lite mer grönska och men även lite mer järnighet. Har du bönor du vill köra i så tjoffa i det. Har du liksom grönkål eller annan typ av kål eller någon kött eller protein eller liknande. Ha i det. Som sagt, grundrecept är tanken bara här. Och den här är i princip klar. Du bara rör om detta till sockret har löst upp sig. Så där har nudlarna fått koka lite grann nu och ni ser den härliga texturen de har liksom fått på sig. Ni ser hur vågiga de börjar bli. Så här vill man ha dem. Så nu, i det här laget, de är inte helt klara än. Så tar vi en sil och bara silar av dem. Och sen brukar jag också tycka att det är skönt att bara lätt skölja av dem med kall vatten. Så där någonting, nu ser ni, perfekt. I här kommer jag också köra i spenaten nu. Så kommer den lite lätt ångas av liksom de här härliga, vad heter det? Nudlarna. Så det kommer liksom tillagas och bli lite mjuk av sig. Jag tycker ju för övrigt också det är trevligt när man har spenaten lite semi-rå som har lite textur på den. Det där lilla bladcrunchet som är trevligt. Och sen då här langar vi bara i den här i. Rup. Och sen rör vi bara om detta egentligen. Och vad som kommer hända här i nu är ju att nudlarna kommer liksom värma på den här såsen och gör den ännu mer så här aromatisk av sig. Så den verkligen, ja, den fyller ju upp rummet här nu med fin aromatisk doft. Alltså det måste jag ändå säga och tillägga. Bara kolla på det här, damer och herrar. Vilken skapelse alltså. Ja, alltså vi har en så vanligt att göra det så här. De här förändrar genuint ditt liv. För att har man väl gjort dem en gång så kan man inte sluta äta dem. Jag fick cravings för dessa alltså i veckor framöver. När jag väl första gången gjorde det här. Det är så dundergott. Och jag rekommenderar starkt att göra det. Hitta de här ingredienserna och sen så konsumera det. Och det är ganska billigt också. Så bra jobbat. Det tänkte jag säga till mig själv. Men det kan jag också säga. Bra jobbat, Filip. Nu lägger vi upp. Det här var otroligt mycket mat med Filip. Men, ja. Livsförändrande. Alltså det är så gott. Givetvis kan du göra detta med andra nudlar också. Men jag föredrar att använda mig av vetenudlar. När jag lagar just den här rätten. Glöm inte att likea, prenumerera och allt det där. Ses nästa video. Tja! Mumma kalla mumma.